Hej, välkommen. Vi har haft ett fantastiskt samtal om nyckelhålsmärkt här på restaurang Mattias Dahlgren. Och här har jag med mig Peter Rehn, kock, Feed the Planet. Stämmer. Koppling till nyckelhålsmärkt. Alltså kopplingen till nyckelhålsmärkt sett från Feed the Planets perspektiv, det är ju att man ska titta på mångfalden, man ska titta på minskning av proteinintaget, öka konsumtionen av gröna växter, kolhydrater och så vidare. Va? Ett mångfald på tallriken och så vidare. Va? Sen, och då, Feed the Planet här, det är ju det är kockarnas förening som driver det. Ja, det är Sveriges kockars förening som äger projektet och som jag är ansvarig för. Då, där har vi ett... Är det så att vi har ett ansvar där att visa världen att det är möjligt? Ja, men naturligtvis. Som det ser ut idag så kommer ju jordens befolkning 2050 uppgå till någonstans strax under 10 miljarder. Och vi kan bara konstatera att vi kommer inte ha liksom åkerarealer att föda en växande befolkning med det konsumtionsmönster vi har idag. Så det innebär att vi måste ändra våra konsumtionsvanor, och det måste vi göra genom att... I mitt tycker att låta kockar leda den utvecklingen till hur förändrar vi vårt sätt att äta. Insiktsfulla kockar? Ja, kunniga kockar, och liksom informationen ska ju spridas till alla matlagare. Va? Men här ligger alltså nyckelhålsmärkt ambition att vara näringsriktig eller hälsosam, uthållig och lustfylld. Det ligger väldigt i linje med det ni jobbar med då. Absolut, för jag menar Feed the Planet, det stora liksom uppdraget ligger ju lite grann i hur ska man liksom få den här växande befolkningen att få näringsrik och välsmakande måltid varje dag. Så att man kan liksom inte ta bort det ena, det måste liksom smaka gott, se lustfullt ut och vara näringsrikt. Och det ökar förutsättningen genom att äta då mindre protein, äta mer grönt, som ligger i linje med nyckelhålsmärkt också då, så ökar vi förutsättningen att föda världens befolkning. Ja, i och med att man, som vi tycker att man ska jobba lokalt, man ska jobba inom en väldigt avgränsad, en geografiskt avgränsat område, där man ger både liksom producenten och förädlaren möjlighet att skapa ett mångfald i den här avgränsade geografiska området. Det blir liksom någonstans en win-win-situation. Maten idag är ju troligtvis alldeles för billig. Om vi kan liksom främja liksom den lokala producenten att ta fram ett bättre kött, en bättre morot, en bättre kålrot, så kan han också ta en bättre peng för och så vidare. Man behöver inte liksom ha den här volymproduktionen, utan satsa mer på kvalitet. Ja, just det. Mindre volym till ett högre pris. En bättre kvalitet. Ja. Så kan vi uppnå både en bättre ekonomi för de som producerar maten och en högre hälsa. Ja, och framförallt i och med att vi måste ändra våra konsumtionsvanor. Vi klarar oss alltså med 20% av proteinintaget sett mot det vi har idag. Och det innebär ju också att slutsumman för konsumenten borde inte bli så där otroligt mycket högre än vad den är idag. Idag betalar vi upp mot kanske par hundra spänn för en schysst liksom köttdetalj. Men minskar det då köttdetaljen sent om 80%, så kan liksom bonden fortfarande liksom ta ut ett lite högre pris och ha en ärligare djurhållning och hela den biten. Och konsumenten kommer fortfarande betala samma pengar någonstans i alla fall. Det är tanken lite grann. Va? Så vi behöver efterfråga mer kvalitet? Absolut. Och vi måste äta lite annorlunda? Absolut. Så det innebär att vi är lite, nu gäller det att nöta på då? Ja, det är så. Det är nötande. Det är som Ingmar Stenmark i slalombacken. Vet du? Det är nöt upp och ner. Det är nöta. Ja, just det. Ja. Och det var konstigt det. Ju mer jag tränar, ju mer tur jag har. Alltså, ju mer jag tjatar, ju mer kommer jag äta lite mer. Och vad du säger också, det här handlar inte om att välja att gå in och säck och aska, utan det handlar om att kunna njuta men kunna göra det på ett ansvarsfullt sätt. Måltiden är en social händelse, va? Den ska njutas i alla lägen, men vi ska titta lite grann på vad vi äter, hur vi äter och mängderna vi äter. Och då tror jag också att vi förlängningen kommer komma åt avfallsberget, som är liksom ett jättestort växande problem. Vi kan jobba mer med bifångster, vi kan jobba med alternativa styckdetaljer, vi kan jobba med liksom skälken på broccolin och så vidare, va? Det finns liksom ingenting vi behöver kasta alltid, utan vi måste förädla det. Och här ska kockarna driva, den här frågan ska de driva. Spännande. Det innebär att vi kan säga det att genom att nyckelhålsmärka och äta mer medvetet, så skulle vi kunna skapa en mer hållbar framtid. Ja. Där fler får äta som mätta. Absolut. Bra. Tack Peter Rehn. Tack för de orden. Tack.